Var det Ingrid? Däckan. Att hunden var så lugn och balanserad även vid vattnet. Inget som är naturligt, allt får man jobba. Man får utan gå så skickar jag hem till dig. Ja. Och då var vi med och då kom de ut med grejer, för de hade lånat det här röket. Det var deras mark, så de hade lånat det båten där. Och så hade man inte på dem, man hade några hår någonstans. De hade en, vad var det, 340 händer och en gåsa då. Ja, det var nog lite väl mycket då. För det som, då blir det, finns ju inga rävar där. Det blir lugnt. Jonna bodde alltså och grävde dem ner då. Ja, han sa det på den gången. Ja, han tog väl kanske att de rör ut dem. Ja. Liksom 400 frågor. Den måste man ju kolla upp innan, vad fan man gör av all dålig våg. Det är inte så kul att släppa hem den. Jag vet inte vad slänger. Men de måste ju någonstans. Ja, jag menar det. Det är ju inte helt så där man går och slänger till skogen bara. Får man ju ta på en vis omkrets. Jag kör till punkten bussen. Ja, slänga lite här. 7, okej. Okay. Jag har väl hänt att man har gjort om det har varit någon bara. Ja, men det gör man ju. Det återvinns ju med fälar och målar och råttor och sorkar och... Was war's? 10. Wow. Fünf und halb, oder? Ja, ich glaube 5,5. Fünf. Ich bin ja auch so.
18? Wow, super. Also seit wir hier sitzen, der erste Hund, der in die Box gegangen ist. Cool. Das ist in Ordnung so. Ist die Kamera an oder aus? Die ist an. Aber der Ton aus. Ne? Der Ton ist an. Neuneinhalb. Warum? Weil sie getüttelt hat? Wahrscheinlich, ne? Ich weiß es nicht. Es war ein bisschen mit dem Hölzchen gepuzzelt. Das kann gut sein, ja. Aber tolle Punkte bisher hier. Richtig cool. Ja, det är en massa frisk.